Saga var höggravid när hon mördades av barnets pappa, 22-årige Mohammed Amin Ibrahim. Idag fastställer hovrätten den livstidsdom som han också fick i tingsrätten. Linda Hjertén, reporter här på Aftonbladet. Var det ett väntat besked från hovrätten vi fick idag? Ja, det var det faktiskt, för att även om det här är ett så kallat indiciemål, det vill säga att man har liksom inte ett mordvapen med gärningsmannens DNA på, så har det ändå varit så pass många indicier som åklagaren har kunnat liksom lägga i en lång kedja som har visat att det finns ingen annan alternativ gärningsman än honom, och han har heller inget alibi för tiden för mordet. Däremot så har han då enligt båda rätterna här nu ett tydligt motiv till att mörda Saga. Så det var ett väntat domslut. Och vad är det för motiv som det ska handla om då? Ja, det som ju åklagaren förde fram och som tingsrätten och hovrätten också nu då menar är liksom det som man tror är det mest troliga motivet, det är ju då att han levde under en slags hederskontext där hans familj inte tillät att han träffade svenska tjejer. Och nu hade han ju dels träffat Saga, de var ett par. Hon väntade hans son, hon var ju 7:e månaden hon dog, och de skulle flytta ihop i en lägenhet tillsammans. Så att det som åklagaren menar är att han, för att upprätthålla sin familjs heder, inte på uppmaning av sin familj utan för att han trodde att det här skulle upprätthålla hans familjs heder, då istället dödade Saga hellre än att berätta för sin familj om henne. Och överklagandet till hovrätten kom ju också från 22-åringens sida. Vad säger han själv om den här händelsen? Och han har ju hela tiden nekat till att ha något som helst med Sagas död att göra. Han säger ju istället att han älskade henne och han älskade deras ofödda barn. Så han har ju hela tiden, genom alla förhör, genom alla rättegångar eller båda rättegångarna, helt nekat till det här. Han menar att det måste vara någon annan som har dödat Saga. Men åklagaren och polisen menar att de har ju tittat på alla spår och de har inte kunnat hitta något som tyder på att det skulle vara någon annan än han som har legat bakom Sagas död. Saga var ju då 20 år gammal och höggravid när hon mördades. Du och vår kollega Johanna Rapp, ni har ju granskat just våld som gravida kvinnor utsätts för. Hur vanligt är det, Linda? Ja, det man vet, alltså som tur är, tack och lov, så har vi inte något jättehög siffra av liksom kvinnor som har dödats när de är gravida. Däremot så har ju dels forskning och sen också våran då granskning av våldet mot gravida visat att graviditet faktiskt kan vara en trigger för många våldsamma män. Att våldet ökar och blir till och med grövre när kvinnan är gravid. Och det kan bero på många olika saker. Det kan bero på att mannen blir liksom avundsjuk på barnet. Han tycker inte att han får kvinnans fulla uppmärksamhet längre. Och det kan också vara att mannen i fråga inte vill ha barnet, som då i Sagas fall här, att man faktiskt dödar mamman och barnet hellre än att det får födas. Vi säger stort tack till dig, Linda Hjertén, Aftonbladets reporter, och vi kommer såklart fortsätta att ge er senaste nytt.